ska testa lite godis. Här är det. Vi ska testa det som jag sa. Vi kan börja med knabben här. En sån här. Den heter... Eller vi kan ta med. Och vi ska börja med en sån här. Vi har redan lagt med en annan. Och då ska vi börja med dem. Och de ser ut så här. Jag kan visa dem. Och så. Här inuti ser de lite här, lite rosa-aktig. Och de är lite rosa-aktig. Mm, sådär. Ett, två, tre. Och smaka. Nej, smaka lite jordgubb. Den här får över. Det är max 100. 8 av 10. Den här får också 8 av 10 av mig. Sen ska vi prova en plupp saltlakris. De ska vi prova. Här har du en. Lopsaltlakris. Se de går. Ska. Så här ser de ut. Choklad och så inuti lite lakris. Ett, två, tre. Hur smakar? Sån här choklad med saltlakris. Kom då. De får faktiskt 7 av 10 av mig. Det var 7 av 8 av mig. Nu kör jag upp till 10. Kan man inte bara säga 7 av 10. Nej. Nu ska vi prova krokan. Krokan. De ser ut så här. Det är typ choklad. De ser ut så här med typ vita prickar i sig. Ett, två, tre. Nu smakar nästan kola. Fast jag har typ annan variant. Det är typ uppgörda. Den får faktiskt 5 av 10. 5 av 10. Det måste vara 10. För han får 5 av 10. Sen får vi den. Nej, nu måste vi packa. Nu går på den här. Men, och så. Vi ska bara skriva. Den här typ apa. Nu ska vi prova typ en salt, jättesalt lakrisapa. Ja. 1, 2, 3. Fy vad salt! Åh, oh, god! Nu ska vi prova typ en cola med någon annan smak. Ja, på tre. 1, 2, 3, hela.
var faktiskt ganska god. Av den får sju av tio. Och han tycker också 7 av 10. Ska bara dricka lite vatten. Nu tar vi lite sur. Med pappa. Nu ska vi prova typ en rosaaktig rund godis. Jag vet inte vad det är för smak. 1, 2, 3. Den har typ choklad inuti. Den får faktiskt 9 av 10. 9 av 10. Ja. Men, så. Nu ska vi prova. Nu ska vi smaka såna här. De ser typ, de är typ orange och röd. Nej, de är typ orange. Ja, så här ser de ut. Ja, de ser ut så. Och det här är typ orange. Ja, nu, eller, det här är typ orange. Två, tre. Röd. De är god. Fast lite sur. De smakar nästan. Vad heter det? Ja. Vi ska bara dricka lite grann. Ja. Paus. Ta någon lakris nu. Nu ska vi prova lakris. Såna här. Och himmel. De är ganska stora, det är typ lakristuttar. Ja, nu ska vi prova. 1, 2, 3. Det var inte god. Pau. De där lakristuttarna får... jag ska visa vilka det var. Såna här som vi smakade för ett litet tag sedan. De får... Nej, de får... För av mig får de typ 2 av 10. Mig. 2 av 1 tror jag. Nej, 2 av 10. Ja, men de får 2 av 1 av mig. Jo, jag fattar inte. Det blir 2 av 10. Ja, nu ska vi smaka typ valar, lakrisvalar. De ser väldigt sura ut. 1, 2, 3. Nej, vänta! Popper, han tycker att de var äckligt. Popper. Jag måste dricka. Skit. De här fick 0 av 10. Av mig får de 1 av 10. Av mig får de 0 av 10. Nu ska jag bara leta åt några godisar. Typ kritor. Nu ska vi smaka typ kritor. De ser ut som kritor. Det är riktiga kritor. Nej, det är inte riktiga. Det är godiskritor. 1, 2, 3. Nej, inte såna! Paus! Är de från... 0 av 10 för av mig. 0 av 10. Pausa. Ursäkta, jag måste gå och spotta ut det. Hej, nu är vi här igen. Ja, nu är vi här igen. De där önskade inte smaka de där kritorna. Nej. De var... Ja, de var inte bra. Nu ska vi smaka. Smaka era tjockisar om ni vill. Ja, kolla. Han menade det där inte. Nu ska vi smaka typ såna här
tar små. Ni vet ju de här. Lilla. De här lilla. Nu ska vi smaka en sån här. De är lite större än de här. Och så de, och så då, de har ju de, inga randiga. De är inte lika. Ja, jag har inte smakat dem. Så att, nu ska vi prova dem. Ett, två, tre. De smakar nästan likadant. Mm. Hej då, vi måste få på nej. 15 soptunna. Gör det du. Om. Mm. Och nu vill jag hämta något vi kan spotta i. Lägg den där. De här får 3 av 10 för mig. Tjena här. Nej, den får 9 av 10. De här får 9 av 10, ja. Den här var skitgod. Smaka dem någon dag. Hej då! Paus. Paus. Lisa, pausa. Det var för dåligt när vi släckte lyset så vi hade tänt. Mm. Nu ska vi kolla någon annan godis. Som vi inte har smakat. Vi ska smaka de här. Vilka? De här. Men vi ska köra sådana. Nu ska vi smaka typ randiga sådana här små tuttar. Det finns olika. Ja, det finns olika. Molle fick en annan än jag. Ja, 2, 3. Vad är mitt namn? 1, 2, 3. Mam. De var god. Av mig får de... Av mig får de... 5 av 10. Och mig får de 5 av 10. Mm.